och välkomna till en ny vlogg. Vi har haft en vild diskussion här, och med vild så menar jag fuck you Fredrik, om AC eller inte. Kan du komma hit och berätta varför du vill ha? Kan du snälla välkomna till debatten? Hej, varför ska du ha så kallt? Är det en temperatur själv? Nej, nej. Ibland själv. Sen så blir det en jätte. Den här diskussionen har vi på varenda utlandsresa vi någonsin har varit på, ja, i hela världen. Men det ska vara svalt när man sover. Svalt, ja! Men jag får istappar! Det hänger istappar ifrån nippelsen liksom. Är det inte värt på? Jo. Så är det. Nu ska vi åka härifrån. Vi har alltså varit på Gili Mino i... ja, 4 dagar kan man väl säga. Ja, 4 dagar. Och nu idag ska vi åka hem. Då kommer du hämta oss med en liten båt efter klockan 9. Klockan är 8 nu, eller strax efter klockan 8. Nu ska vi bara packa ihop våra saker. Och sen så ska vi checka ut och betala för oss och så för hela resan. Sen sätter vi oss och äter frukost, för den har vi included liksom. Det var det enda vi har haft. Vi har inte haft en all inclusive liksom. Och sen så... kommer du vara hem till oss? Vi skulle vara redo klockan 9. Så vi gör oss redo klockan 9. Det märks på det här stället, det blir säkert likadant sen. Det är väldigt så här, jag kan inte göra något åt det för det är att det är så fuktigt här. Men jag gör så här nu, kolla. Upp. Hallå? Så kommer den strax då bli suddig igen. Är ni med? Så är det. Nu håller jag på att ta på mig skolan. Fredrik är och officiellt checkar ut. Oj, ni ser inte ens mig. Fredrik håller på att officiellt checka ut för att vi ska ju betala för oss och så, som sagt. Så Fredrik tog pengakuvert och gick. Okej, nu har vi satt oss ner. Fredrik skulle bara gå och hämta sin keps i bagaget som ligger där borta. Och jag har fått ett kuvert. Vi ska gissa, eller Fredrik har ju betalat då allt som vi spenderar här. Nu ska vi köra en liten guessing game hur mycket vi har spenderat här. Så jag ska sitta och fundera lite. Och sen så tog jag mig friheten. Nu kommer Fredrik så han hör mig. Och beställa lite åt oss på morgonen. Och då fick Fredrik en mango juice. Han fick en cappuccino. Jag tog en iskaffe. Och en... en kaka. Nej, jag har inte beställt någon mat. Drick. Är det typ en watermelonjuice? Ja! Bra älskling! Very proud of you. Nu ska vi leka the guessing game, men jag måste flytta kameran först. Okej. Jag vill ha en ledtråd först. Högre eller lägre? Du behöver inte säga mycket eller lite. Högre eller lägre än vad vi gissade igår? Du kommer inte ihåg vad vi gissade igår. Nej. Okej, högre eller lägre än vad du trodde? Högre. Oj. Och Fredrik är alltid den som är duktigast på gissa. Då tror jag att vi har spenderat 9 miljoner här. Läge. 7 miljoner. Läge. Thank you. You're welcome. Thank you. Thank you. 5 då. Lägre. 5 lägre? Ja. Oj. Jag var way off. Jag tänkte typ 1 miljon per större måltid och så allt det andra inräknat i det liksom, tänkte jag. Ja, men det var det. Ja, det är klart vi var borta igår och så. Ah, fan, jag vet inte då. Låt säga, min final guess är 4 200 000. Du är inte så way off. Åh, 4 430 000. Det låter lite. Jag tror inte det här är allt. Kolla, här har det kommit lite fruit och jag tänkte säga beer, men jag menar kaffe. Iskaffe, vanligt kaffe. Och juices. Och mangojuice. Mangojuice. Fredrik fick lite, är det korv? Ja, det ser ut som en korv. Det ser ut som kycklingkorv. Ja. Vill smaka då? Eller smakar du med det? Jag vill se, jag vill ha på kameran när det smakar. Och så fick jag lite svamp och tomat. Var det god? Var det kyckling tror du? Kycklingkorv. Mm-hmm. Och Spix Price! Pancakes. Good for us. Nu ska vi äta. Och sen kan båten komma när som helst. Det är lite mer målet idag igen. Ja, det är rätt skönt ändå, fast det är jävligt fuktigt. Okej, vi har egentligen redan checkat rummet, men klockan är, de bara, var är vi klockan 9? Den stora båten från nästa hamn går klockan 11. Okej, vad gör vi? Vi är redo och klara 9:15 liksom, du vet, som den svensken man är. Och sen så nu är klockan, är det 9:15? 9:15. There's no boat yet. Så nu gick i alla fall Fredrik till
till receptionen och bara dubbelkolla så att ingenting har blivit fel. Man vet ju aldrig. Vi har inte bokat den via dem, men mannen som vi åkte med igår när vi åkte till Giliti, alltså den stora ön, det var samma man som körde oss när vi kom hit och också ska hämta oss till den stora båten. Så vi vet ju att de har kontaktuppgifterna till till honom. Så att om de inte har kommit på en liten stund till, då får vi ju fråga bara. Där kommer våran båt nu. Klockan är ändå efter 10 gott och väl, eller hur Bubbis? Ja, 10 över 10. Och de har bärt ner våra väskor så snällt här på stranden. Och sen så ser ni då att här borta precis är hamnen liksom. Så vi åker bara där rakt över. Inte alls långt alltså. Nu är vi tillbaka i hamnen. Fredrik gick nu upp här på den här strippen som vi gick på i förra vloggen. För att byta våran liksom actual pappersbiljett som vi har fått utav de som vi har betalat till när vi landade liksom. Mot såna här, alla har, jag vet inte om ni såg dem förra gången, för jag sov ju mest när vi åkte båt. Men de har som saker runt halsen, som en liten bricka som man lämnar in när man går på båten liksom. Och jag har tagit en åksjuketablett, jag hoppas att, för jag kommer inte kunna sova den här gången. Anledningen till att jag kunde sova på vägen hit var ju för att vi inte, ja du vet, för allt var fel med tiderna. Vi vet på dygnet, vi var ju pooped tired liksom. Men idag så är så har vi ju sovit och så, så att jag lär inte kunna sova på det sättet. Nu har vi stått och väntat länge, men här kommer våran båt. Åh, du håller på att boarda för fullt här nu på båten. Säten är den här, det är en 3-rader. Vi hoppas att vi kommer få en ledig här emellan oss, så vi slipper trycka in oss. Men behöver vi så flyttar vi oss såklart. Men det ser ut som att typ snart är alla boardade och det är absolut inte fullt än. Vi är så varm nu. Vad är klockan nu då? Vad är vi? Kan vi vara 20 minuter senare kanske? Alltså det skulle ha gått 11. Nu är den 22, ja. Så, det är säkert bra. Den här kommer ta 2,5 timmar. Känns som att jag har dött, men nu börjar jag komma till liv igen. Vi är precis tillbaka i samma hamn som innan vi åkte till Gilleöarna. Jag har då tillbringat de sista 3,5 timmarna, för det har varit så dåligt väder, att spy över bord. Jag har alltså suttit utomhus och hela jag är tvärblöt. Alltså jag är blöt från topp till tå, för att jag var tvungen att sitta ute för att jag har spytt och spytt och spytt och spytt. Och sen har jag spytt lite till. Så går man är på lite sådär och lite mör. Med det sagt, nu direkt när vi kom in liksom i hamnen och lugnade ner sig, så mår jag mycket, mycket bättre. Nu är det bara att jag har ont i magen, för den är helt tom. Men jag köpte en iskall vatten, så det kändes lite bättre. Och nu Fredrik står där borta och hämta våran andra väska. Och jag kan säga det också, att han som lämnade oss här kom också hämta oss här. Han högg mig i handen och sa hej, kom ihåg mig. Jag bara oh yes, det gör jag. I love that for us. Så han kommer också sätta oss i en taxi till rätt ställe. Och det gillar jag. Och där har vi den. Nu stannade vi lite här, vi har bara åkt kanske 20 minuter och vi sa det, vi vill gärna stanna och gå på toa. Han bara, vi stannar inte i hamnen, han bara, de är så äckliga. Vi stannade vid vägen och då frågade han om vi var hungriga och vi var absolut. Och han bara, okej, men då stannar vi och äter. Så då tog han oss hit och frågade, is this your favorite spot? Och han bara, absolut. Såklart ska vi bjuda honom på lite mat när vi sitter här, men de gick som sagt på toa. Jag var faktiskt på toa på båten fast det var skitäckligt, men jag ville typ, det fanns lite så här havsvatten som torkar händerna och sånt med, så det har jag gjort. Men det ser jättefint ut här verkligen. Det här ser också väldigt, väldigt autentiskt ut. Jag ska äta någonting gott. Fredrik kollar på att bestämma vad man ska ha till mat. Jag tror att jag har bestämt mig för den här kycklingen, den här salladen. Eller kycklingen och ris kanske bara. Jag är ju lite så där kinkig i magen fortfarande, så jag har lite små ont i magen. Men nu tror jag att det mest är för att jag har, för att jag är mätt. Vad blir det då, Bubbis? Har du bestämt det? Mm. Jag ska nu ta den här paketet. Okej, vill du berätta vad det är i då? Det är ris, vitt ris, sen är det fisksoppa. Och sen är det friterad tonfisk och hemmagjord chilisås. Mm. Här är min mat. Fredriks mat, det ser jättegott ut. Det gör jag. Känns det bra, älskling? Känns bra. Vad bra, vi håller också på att boka en tour till imorgon också, vilket känns bra. Han är jättetrevlig verkligen. För oss alla tre, hans mat också, han åt ungefär samma som du ju. Ja, jag filmade inte hans mat. Nej. För det första så visade han sin YouTube-kanal. Det här är musik, så jävla dedikerad. Jag har tagit en printscreen på min telefon, jag länkar den här nedanför. Så jävla skön. Och vi har också bestämt oss, vi har redan bokat en guide med honom imorgon. Ja. Så det blir ju tvärbra verkligen.
Men maten får alla tre. Ja, precis. 261. 261 000, ja. Ja. Jättebilligt. Hallå! Hallå. Hallå. Här var mitt på motorvägen så kommer han med massa, han har med röd flagga. Här kommer en till. De bara jagar dem. Kolla vad pågår det med. Nu har vi då kommit fram och, eller nu är allt färdigt. Vi fick också frukost på rummet imorgon. Is it just continue? Yeah, sorry. Och vi har, vi fick välja frukosten och så. Inför imorgon, för den kommer till rummet på de här. Eftersom vi har en privat villa. Man fick väl äta, tror jag, Fredrik, där ute. Men det var liksom, det var liksom lite underförstått att det var det man ville ha. Och imorgon då, så vi bestämde med vår nya kompis chauffören Gustav, eller hur? Att han kommer hämta oss 08:30 imorgon. Skulle han fixa en bra guided tour imorgon med, som passar mitt knä. Så det blir jättebra. Okej, jag vill bara säga det. Alltså, oh, wow, vi fick precis tåren och jag kände mig oförskämd som vloggade när hon var här. Här gick vi alltså in då. Och här kommer man upp. Och kolla alltså det här. Jag måste vända på er nu för ni är inte redo. När Rågon föreslog att vi skulle åka på lyxhotellen, i alla fall en liten, då tänkte vi, ja, det kan vi väl göra. Vi är inte så petiga. Här har vi liksom där vi kan sitta och äta. Och givetvis poolen såg ni nu då. Här kan vi sitta och äta och det är lite så här coffee station och vatten och hit och dit. Och här är skulle inte rövigt, missade du det? Man kan gå till utomhus. Man kan gå här till, vet du vad, jag tror att jag går det här hållet faktiskt. Bara för att ni ska få, alltså rummet hörni, va? Åh, Fredrik kollar på bekräfta nu i telefonen exakt vad vi betalade. För vi betalade ju då i svenska kronor innan vi åkte. Här är då badkar. Och badrummet är så himla fint. Och utomhusdusch givetvis, hela badrummet är typ utomhus, eller vad man ska säga, här är det ju öppet. Älskling, och ja. Det är så himla fint, här är toan. Kolla här, gumman kan spela in alla videor i världen. Jag har aldrig varit så motiverad att spela in en get ready with me i den här spegeln. Du får komma in om du vill. Alltså kolla det här lyxiga badrummet. Och så är det då lite garderob, så de har redan tagit hit våra väskor. Om du öppnar här åt mig, älskling, och sen kommer man då runt igen. Då finns det då en liten, alltså kolla det här. Här finns det då ett litet table that you can sit with and work. Och här är, till Fredriks stora glädje, en tv-apparat. Eller hur, älskling? Och kolla här, ni ska få se sängen, jag ska bara visa i all sin view. Här finns en sån här liten sittbädd. Om vi inte tar en hel dag här, Fredrik, och bara, jag vet inte, chillar, så blir jag ledsen. Ja, kolla här, och det är utsikten då. Och när jag då vänder mig om, kolla här. It's so pretty! Kolla! Vad fint, älskling, eller hur? Ja, det här var jättefint. Okej, jag bad Fredrik som sagt att dubbelkolla vad det här kostar. Det vi, åh, nu regnar det. Men ja, det gör absolut ingenting. Åh, i alla fall. Förra boendet då, som vi bodde på Gillemeno. Superfint, superfräscht, alla var jättetrevliga, god ja, mat. Det kostade 6-7000 kronor. Ja. 7500 kronor. Och det är lika länge var vi där, ja, som vi nu. Och då får vi också, jag vill också bara säga det, att det var, nu pratar vi bara boendet. Och på båda boendet så har vi frukost inkluderade. Ja. Och det här boendet kostar alltså 200 spänn mindre. 7300. Än det. Och det här är liksom en, alltså det är så private. Alltså jag kan inte, för jag tänkte så här, du vet, det kommer ändå vara någon snubbe, du vet, vi, bakom den här jävla, ingenting. Jag tror inte, jag om vi inte vill så behöver vi inte träffa en enda person mer än de som lämnar maten. Nu vill ju vi det. Men alltså wow. Vad säger du, ska vi bada lite eller? Ja, det ska vi göra. Okej, gumman är ju upppackare utan dess like. Jag älskar det. Jag lägger handduken här för händerna, älskling. Så du inte sen använder min. Var det här min? Ja. Oh, Fredrik tog en öl ur minibaren. Minibaren, ja. Var den kall? Oh. Det här var så kall. Alltså jag vill bara förklara det innan jag ska bara plocka upp min hudvård. Jag måste ha det upplockat, det får fan annars. Men alltså jag kan inte beskriva med ord hur. Jag ska berätta om er recensionen ska ni få idag på Gillemeno. Eller Gilli överlag. Men alltså jag kan inte beskriva med ord. Den där båtresan. Jag är sjösjuk, det vet jag om. Jag har också tagit sjösjuketabletter. Resan hit gick ju så bra, eller till Gilli. För att jag visste, eller jag var så trött så jag somnade ju. Så att jag, ja, det gick ju bra. Jag visste att jag skulle vara åksjuk, men det gick liksom, det var ingen alls fara. Nu dock, det var det mest brutala. Det var inte speciellt, alltså jag mådde skit så här kort in typ. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur dåligt jag mådde. Så det är en big changer. Men, it is what it is. Nu
här är min skräppåse, tänkte jag säga, min tvättpåse. Vi ska försöka tvätta någonstans här i huvudet. Jag har väldigt lite kläder med mig, har jag insett. Jag har faktiskt alldeles för lite kläder med mig, vilket är inte så kul, har jag insett. Men jag försöker stretcha dem lite nu, men vi ska i alla fall oavsett tvätta. Alltså de här Indie Beauty-produkterna. Alltså jag hoppas, alltså jag ska göra förhoppningsvis ett betalt reklamsamarbete. När jag vloggar det här så har jag ännu inte skrivit på det kontraktet liksom. Men ni vet, jag älskar Indie Beauty. De var med i mina årsfavoriter, vann massor av kategorier. Och de har släppt så jävla sjuka kroppsgrejer. Kroppskrämen här är ny, jag har haft den öppnad hemma. För att jag ville inte ha den, alltså kunde jag ha den plomberad när jag reste så gjorde jag det. Och jag har inte använt den än. Älskar. Hoppas att det kommer något sånt. Det kanske redan har kommit upp, den här vloggen går upp. Här är duschgrejer då. Jag måste bara skölja av dem här lite, de ska till duschen. Men jag har ju mina Sol de Janeiro. Och jag använder den här shampoo balsamet nu också. Relieve ifrån Water Clouds. Den kör jag på nu, bra för skalpet och håret. Och så har jag en liten skrubbeluring. Jag har fått några, ser ni? Jag vet inte riktigt om det är soleksem. Det känns inte som det alls. Det känns snarare tyvärr som insektsbett. Jag vet inte riktigt än, jag får se hur det spelar ut sig. Jag behöver inte plocka upp allting, men jag får plocka upp lite solskydd och sånt så att det står tillgängligt, för annars så smörjer sig inte min herre. Och med min herre så menar jag den där som är i det andra rummet och lever loppan. Asså, parfymen. Jag kommer tänka på den här för alltid. Den här är jävla bra också. Jag trodde inte jag hade packat den, men jag hade packat den. Ni vet, de släppte den här förra året tror jag. Men det är deras vattenresistenta SPF 50. Den är svinbra. Jag håller på att välja mat. Jag ska ta, för klockan är alltså 18.30 den här. Vi har ju rest hela dagen, men vi tog ju också en jättetrevlig lunch och så ju med guiden. Han var så himla trevlig, som sagt vi ska åka iväg med honom igen. Han kommer och hämtar oss 8.30 imorgon. Men jag ska i alla fall äta en indonesisk, eller en indonesisk rätt, alltså en mix satay. Och sen ska jag äta en indisk currygryta. Sen så ska jag äta, nej sen ska jag dricka en drink. Jag ska dricka en drink och en öl. Såna här som man kan beställa, som är som färdigsatta menyer. Då kommer de och gör fint och dukar och massa liksom fantastiskt roliga saker. Det finns en hel till sån här där inne som andra saker som de erbjuder. Och vi har också, det kanske vi ska göra ikväll Fredrik, massagen. Jag vet inte hur sent man kan göra det, jag ska läsa inne på menyn. Men vi har, när vi bokade det här då, för vi bokade alla våra hotell på hotels. Lite dyrare, men Fredrik har bra rabatter för att de bokar alla sina jobbgrejer. Så Fredrik har mycket poäng på hotels liksom. Så det är lite dyrare, men vi får mycket mer rabatt om vi beställer på nätet. Och jag och Fredrik är ju det som i alla fall känns bra att ha bokat innan man åker. Oavsett om jag vet att det är lätt att boka här, så vill jag veta var jag ska sova och jag vill veta hur och när man ska flyga och så. Så att det har vi bokat hemifrån. Och då ingick det typ så här, alltså där borta då visste inte, alltså när vi bokade så visste inte vi vad det betydde, men eller jo det vet vi, vi hade kunnat ta reda på det, men det var inte en avgörande grej. Det var helt enkelt att man fick lite så här krediter att ha typ för massage och så. Och det skulle ju vara gött med en massage. Och då kunde man antingen åka iväg till spat, och det är 10 minuter bort, eller så kunde de komma hit till sin privata villa. Så om vi inte gör det idag så kanske vi vill göra det imorgon efter jag har varit iväg. Men säg att vi kanske är borta 9 timmar imorgon. Vi åker 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 12.30, 14.30, 15.30, 16.30, 17.30, 18.30. Vi är inte tillbaka först ganska sent. Så det är inte säkert att vi vill det imorgon eller så. Jag tror att det kommer bli en jävligt rolig dag imorgon. Och jag kan inte stress enough. Så här var det på Zanzibar också. Vi hittade liksom en guide som vi bara, this is our guy. Och nu var det var ganska lagom, för han var inte bokad imorgon. Han hade bara en jättetidig taxiresa, sa han. Så han kunde vara här 8.30. Och sen så hade han bokning dagen efter. Så det blir bra, då kan vi ta kanske en hel dag här. Och du vet, ta det lugnt efter det. Eftersom jag, saker är väldigt annorlunda för oss nu, eftersom jag har ont i mitt knä. Jag har inte jätteont, men jag överanstränger det väldigt mycket. Jag har liksom inte ont dagligen längre. Det har gått jättebra att gå på grund av tån. För jag bröt ju också stortån i höstas, som ni vet.
Så jag kan ha skor alltid på mig, inga problem. Det har varit gått så himla bra. Men jag blir trött i knät fort, vilket är förståeligt. De har en ringklocka och de kom in med något. Och nu kommer Fredrik med dem. Kolla här vad vi har beställt. Alltså, är det här min tror du? Ja, det är din. Vad tog du då? Gin tonic. Den var din, ja. Oh, den kommer du gilla, älskling. Och jag har en mosquito. Det är mycket mosquito. Mm. Vill du smaka min? Ja, han var ljuvlig. Okej, där är maten då, älskling. Ja. Vill du berätta vad du har framför dig först? Här är en balinesisk curry med skaldjur. Mm-hmm. Sen är det en grön mango-salsa, eller mm-hmm. sallad. Mm-hmm. Och lite bröd. Lite bröd. Vad har jag då? Du har kycklingsbett, satay. Mm-hmm. Och en indisk tikka masala. Ja, gryta typ av slag. Ja, jättegott. Låt oss testa det. Jag står och gör mig i ordning. Jag bestämde mig för att filma en liten reel. En liten get unready with me reel. Jag vet att ni är så många som kommer säga det. Gud vad du jobbar. Men alltså ni måste förstå. Inte för att jag behöver ursäkta mig. Men ni måste förstå att mitt jobb är det bästa jag vet. Alltså jag har det roligaste jobbet i världen. Tack vare er vill jag verkligen säga. Alltså I can't stress enough hur mycket jag älskar mitt jobb. Och då är det svårt att låta bli. Och typ som nu lite du vet. Det är lite så här, ingen av oss orkar ge oss iväg på någonting. Fredrik vill titta på lite film. Det är typ så. Så då tänker jag så här, det här är ändå min avkoppling. So that's what I'm doing. Så ja. Gumman jobbar på för att hon tycker att det är kul. Nu ska jag filma den här lilla reeluringen. Alltså, nu har vi börjat titta på sanningen. Jag ska hålla mig kort, men gud vilken skön säng. Det är sådana riktiga hotellkuddar, jätteskönt täcke. Och den här fantastiska himmelsängsgrejen. Så mysigt, gud. Fick kolla vilket lyster jag har i kameran. I'm a glass donut. Nu ska jag titta. Ja, då har vi dagens frukost här. Ja, ingen är förvånad vad man kan välja. Utan det är ju pannkakor. Dessa är med yoghurtsylt och yoghurtbär. Ser den om. Liten frukttallrik. Vattenmelonsjuice. Och en frukttallrik till mig. Och sen så fick jag har en liten blandning här av bacon, potatis, tomat och svamp. Och så kaffe. Erkänn att Fredrik mobbade mig för att jag tog pannkakor igen. Erkänn att han gjorde det. Fess up då, älskling. Gjorde du det? Kanske. Visste det. Är det en sak som är säker med mig, oavsett vilken tid på året det är, vem jag reser med och så. Finns det pannkakor till frukost så kommer Maggisen att ta pannkakor till frukost. Eller hur, Fredrik? Någon gång har jag tagit något helt annat. Då har chocken varit. Ja. Wow. Då var det bara våfflor kanske. Okej. Men nu ska jag äta. Klockan är redan 07:38. Om 50 minuter så ska vi åka härifrån. Ja. Så jag lägger på ett kod då. Nu sitter vi i bilen. Och ska åka till första. The first stop was the dancing, right? Yes. Så vi ska få se lite traditionell dans. Så man, han sa det att det är absolut måste. And after we draw the design, covering the design with the wax. That's to protect the design. Okay. And then we coloring one by one use a pen brush. And then after we coloring, we block with wax again to keep the color like this one. Hon visade oss nu det här när de sitter och kör och får de alltså en meter per dag. Så 19 meter tar 3 månader. Och här visade de hur fantastiskt 90 meter, ja förlåt. Ändå sjukt imponerande. Alltså det är... Ja. Det är för alla tre då. Ja. Ja, om det är 3 stycken som sitter, ja. Och här är då hur de gör batiken och det är det de gör nu. Precis, de sitter och fyller i då varje liten. Vilket hantverk alltså. Det här är alltså traditionell dans. Och det heter barong och fire dance, eller? Nej, det är inte rätt. Det här är nog dåligt översatt till svenska tror jag. Men det är alltså traditionell dans som vi ska få se. Och nu vill inte jag prata för mycket här inne utan ni får se när vi väl kommer in.
nu så ska vi hoppa in i bilen och åka vidare. Det var väldigt, väldigt coolt, kan jag säga. Eller hur, älskling? Ja, väldigt alltså, konstigt. Alltså, konstigt är väl, det är ju det vi, så jag känner också. Men det är ju inte konstigt som att det de gör är konstigt, utan det är mer att det är väldigt svårt att förstå. Ja. För det är någonting helt annorlunda. Alltså typ sättet som det är, man får typ ett sheet med så här, det här kommer hända. Och sen får man liksom typ som läsa det ju, eller hur? Ja. Under tiden som saker faktiskt händer. Och det är ett väldigt speciellt sätt att titta på en traditionell dans eller teater så. Men det var jävligt coolt. Jag rekommenderar verkligen. Nu har vi stannat för att se silvertillverkning, var det så Fredrik? Ja. Jewelry liksom. Så det här är lite då hur de tillverkar smycken helt enkelt. This is my friend. Hello. Hello. This is my friend to make it independent. Ah. Yeah. This is the material we use here. This is from 100% silver. Yeah. But we must mix 7.5% copper. This is to make it stronger. If 100 is too soft, yeah, not good. Silver too fragile, right? Yeah, yeah. This is the material we don't mind in Bali. We get from Borneo. Yeah, still Indonesia, but not in Bali. Bali just the process only. Okay. Vi stannar på den där silverbutiken då, som ni såg lite. Men vi får inte filma någonting inne i affärerna, så det blir lite svårt för er. Men nu har vi stannat vid stället där vi ska få kaffe. Okay. So this is some of our coffee plantation, coffee trees. So we have Tatar coffee seeds, this is Robusta coffee, and this is Arabic coffee. Mm. Och nu visar hon lite då om kafferna innan vi kommer ner dit. Och här finns också en swing, har jag förstått det som. Åh, här är det djur i bur, säger jag. We have animals too here. So this is luwak. Yes, in Balinese language we call it luwak or mongoose. So they are producing coffee luwak with the red coffee berries. This is the animal fermentation in the wax stomach and then they prune. And we put all of the prune because there is coffee beans. We process it for making luwak coffee. So they are coffee maker for the luwak coffee. Okay. Yes. They are normally nocturnal animals. They are sleeping. Look at that cutie. Jag vet inte om ni hängde med, men det är alltså de här djuren då som käkar bönorna. Och sen så jag vet inte, tar du upp näringsämnen typ, eller det blir, ger en viss typ av smak. Ja, de byter väl ner någon enzym i det. Sen bajsar de ut kaffebönorna. Ja, så att de är liksom hela så. Väldigt coolt. Och sen så gör de mer idag. Lite äckligt men coolt. And then we cleaning first in the hot water. We cleaning first, we wash it first. After that, we roasting for 45 minutes until 1 hour. Okay. Yes. Så hon kokar alltså i vatten och sen rostar de det i upp till en timme för att verkligen få bort all liksom skit helt enkelt. Stir the entire hour. But yeah. Vad gör du nu, älskling? Jag krossar kaffebönorna till 100. Jag är stark. Du är jättestark. Ja. Okej, så här kan vi då om vi vill köra swing-grejen. Ni vet, här är då, nu ska vi se. Singel. Vi ska inte ramla ner på tillstup. Kolla, där är det som en båt man kan åka ut på. Och där borta är dubbel. Och en båt. Swingen. Och en båt till, ja. Men helt, alltså livsfarligt, vågar du göra det här, Fredrik? Nej. Jag vet inte om jag vågar heller. Jag vill ju gärna, men jag vet inte om jag vågar. Nu har vi fått en testdricka. Varsågod och börja. Jag får ta den här bara. Med alla de här olika gröna teerna, kaffe och choklad. I olika. Och nu så började Fredrik med mangostin. Yeah, you can do the swings just slowly. Yeah, you can request. Mm. Oj, vad god. Very good. Okay, guys. Now I would like to show you how to drink coffee in Balinese style. Okay. First, you have to blow. So good. Right. So good. This was actually very good. Yeah. Jag vill säga då, okej, vi hade ju då alla de här. Min favorit av alla dessa är avokadon tror jag och mangostintet tror jag. Vilket tyckte du? Mangostintet var jättegott. Det var väldigt, väldigt sött. Ja, lemongrass var väldigt friskt. Ja, det var gott. Ja. Men jag tror nu att red ginger var en av mina favoriter. Och jag bara, det är hostmedicin. Liksom. Ja. Det är medicin. Men jag gillar ju ingefära. Men jag måste säga att det här kaffet var väldigt gott. Det här luwak-kaffe.
Och som sagt, det är ju skitkonstigt att man matar djur med bönor som de sen ska skita ut och sen ska vi rosta dem och äta dem. Men definitivt speciellt. Och gott kaffe, riktigt gott kaffe. Jag är inte så taxig du, Fredrik. Varför gör jag det här, Fredrik? So, I'm very afraid of heights, just to get the picture, and no higher. Okay. Oh, good! One, two, three, go! Alltså jag är så höjdrädd. Men jag gjorde det och jag släppte till och med några gånger. Alltså jag kunde inte hålla upp både fötterna och armarna. Utan jag fick välja om jag ville spreta med fötterna eller med armarna. Och sen hållde jag händerna, men jag är ju bra skakig kan jag säga. Men jag är glad att jag gjorde det. Kommer jag få en jättefin Instagram-bild som ni säkerligen redan har sett. Hello! Hi! Welcome Thank to you. Thank you, we're gonna... Vi ska se alla wood carvings nu, så det blir roligt. Här håller de alltså på med wood carvings. Kolla. Han berättade ju att de karvar först, sen så sandar någon. Och sen så dränker de dem i bensin. För att de inte ska dofta någonting sen eller ta upp någon doft. Det här är verkligen liksom the culture, allt det här man behöver se, tycker han då. Ja. Och alltså det som han tycker är viktigast liksom av alla kulturella grejer. Paintings, trees och så. Och nu är det alltså painters. Så nu ska vi kolla när de målar. Så det här är alltså lite mer traditionell painting där han målar mer traditionellt. Och det här är lite mer modern där de då målar. Och man ser att det är textur på oljepaintings liksom. Otrolig handkraft. Och här är det då hur mycket tavlor som helst. Är det något sätt som jag skulle gilla älskling verkligen att köpa med mig hem, så är det en tavla. Men då kan jag inte köpa en så stor. Inte omöjligt. De berättade precis för mig att de tar också ner tavlorna och rullar ihop dem så man kan få dem i ett säkert rör med sig hem. Så får man liksom sätta ramarna hemma. Vilket såklart är en fantastisk, jag tänkte inte ens på det. Man är ju inte tyvärr någon jättekonstnörd, men jag älskar ju däremot färg och form. Vi ärligt talat diskuterade lite om vi kanske skulle köpa som tavla, eller hur älskling? Ja. Det fanns några där borta som vi verkligen kände var... Alltså vår vibe. Och då är första kvoten på den, det var ganska stor, jag kan visa den sen igen. Kostade 900 USD, nej, euro. Men same typ nu ju. Ja. Alltså så. Och det är väldigt mycket pengar, det har inte vi råd med. Men jag vet ju också att de lägger sig väldigt, väldigt högt först. Jag vet inte om man skulle kunna få den för halva priset. Tror du det? Ja, men det kan vi nog försöka få ner till. Jag skulle säga att man kanske... De säger ju det med en gång också, att det är det här priset vi begär, men vi är öppna på förslag. Ja, och så säger ju alla, för att de är ju också medvetna om att turister tycker att det är jobbigt att hägla, liksom. Men jag vet inte om det är oförskämt att be om halva. De här som vi tittar på då är ju typ den här långa, som är lite längre bort, men kolla de här på väggarna. De är... Alltså, de är otroliga. Och det märks verkligen, jag kan ingenting om konst. Men det märks ju att det här inte är massproducerat. Speciellt inte allt det här, alla de här stora tavlorna, så det finns inte en chans. Man ser varenda brushstroke liksom, man känner dem om man pillar på dem. Det var så mycket fina tavlor verkligen, och både jag och Fredrik var jättekära i en och samma. Eller det var ju liksom tre som var ganska lika. Men vi gillar dem jättemycket. De ville ha $900. Jag är helt övertygad om att vi kanske skulle kunna få den, nu när vi har diskuterat lite mer, för kanske halva det priset. Och det är ju väldigt, det är en stor tavla. Ja, det är det. Och det är ett fantastiskt kraft. Är det någonting som jag verkligen skulle kunna tänka mig att lägga? För vi har liksom inte jättemycket budget för såna här typer av köp. Alltså, punkt. Nej, men det är mycket tid som de har lagt ner på. Ja, men det är verkligen en helt fantastisk grej alltså. Så att jag är lite sugen på att... på en ändå. Men vi bodde alltså typ ungefär 30 minuter härifrån. Jag frågade hur långt bort vi var. Och han sa att vi alltid kan ångra oss om vi är sugna. Så nu ska vi åka in till ett större tempel. Och jag har ju, jag vet inte om jag nämnde det, man får inte ha mens när man går in på ett tempel. Men min är precis slut och det var liksom okej. Okay. Nu får Fredrik en sarong på sig. Så att vi kan både ta bilder uppe vid templet men också
att det är lite kulturellt att ha det. Och givetvis en turistgrej. Här har vi då alltså tempel. Oavsett om du är kvinna eller man så har du en sarong på dig. Det är förväntat. Och om man också är kvinna och även faktiskt man, så är det rekommenderat att du även, eller det är ombett att du ska också skyla axlarna. Och jag tog med flit den här, som jag visste att vi skulle till ett tempel idag. Så har jag med flit tagit den lite längre, och Fredrik också, så att vi inte tog något linne eller så. Det, jag tror inte att axlarna är lika mycket måste som neråt. Jag tror också att det beror lite på vilket tempel och så vidare man går till. Men våra regel alltid när vi åker är att vara över, vad ska man säga? Jag respekterar deras kultur. Deras regler säger att det ska vara så. Då är det så, ja. Så han berättar precis för oss att den här templet som vi är på nu då, alltså det är alltså nästan 1000 år gammalt. Det är alltså byggt på the 11th century. Alltså, det är då inte 12th utan 1100-talet liksom. Och det är så sjukt länge. Jag tror inte man kan förstå. Och det var som han sa, att det är väldigt, det är klart att man fixar lite, du vet, när saker går sönder och så, men i stort sett allting är original 1000 år fucking gammalt. Det är nästan lika gammalt som Fredrik, hörni. Men bara nästan. Han kanske var här när det byggdes. Vad tråkigt nu. I'm sorry. Här är det massa fiskar, och det här berättade han i det heliga vattnet i templet. Jag vet inte riktigt vad de använder till. Men kolla, vilka jättefiskar. Det har börjat regna lite grann, men vi är nu på dagens restaurangval. Okej, okay, thank you. Okej, okay, vi fick en liten välkomstdryck. Det var citrongräs, ingefära lime. Och lime. Skål. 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 Kolla här, vilken crispy duck alltså. Och Fredrik har en fisk. What did you order? Chap chai, vegetable. It smells very good. Oh wow. Här har vi en liten, kolla, en kålsallad under typ. Nej, förlåt. Bönor och rågröt där. Och det här. Vilken jätte. Alltid. Var den god? Var det ett bra betyg på din fisk? Ja, bra. Så det här var som en lite finare restaurang typ. Och det här kostade 549, och då var det två stora öl, varsin liksom main course, och Gusti tog en vatten också. Och givetvis, som sagt, som jag sa, det är så gammalt alltså. Kom ihåg det alltid när jag har en hel dagars tur med någon, gud jag var tvungen att rapa, sorry, ölen bara wah. Så betala för guiden, de blir väldigt glada för det, kan jag säga. Nu är vi på typ sista destinationen alltså. För idag, ja. För idag. Och det här kommer säkert ta längst tid, skulle jag gissa. Och det här är alltså gazebo waterfall, is it? How do you say it? Ah. Regnungan. Regnungan. And it's nej, jag kan prata svenska mer. Lord, att byta mellan engelska och svenska är inte nådigt eller. Men nu är vi alltså då vid ett vattenfall. Vi fick betala 20 000 rupee för att komma in här och få ställa bilen, och vi betalar bara för oss själva, inte guiden, för de har ju lokal, så vet så här guide. Grej. Och nu är det som en stämpel, ja. Jättebra. Så nu ska vi då gå till vattenfallet, och jag gissar att det är en liten bit kanske att gå. För det här vi diskuterade också, om att det här skulle vara vårt sista idag, för att om mitt knä inte orkar mer så blir det inget mer idag. Så det finns väldigt mycket här att kika på. Det här är alltså ändra vattenfallet man kan se från toppen. Oh wow. Kolla. Fy fan vad vackert. Kolla. Oh. Are you walking over the... Where are you? Are we walking over the bridge? No. Heights. Starting to get panic again. Här ska vi då gå ner massor, och folk går åt alla möjliga hand och kanter. Ska se. Nu ser du på. Ja, jag ser. Kolla hörni. Helt fantastiskt. På alla sätt. Jag är helt svettig och byta om i det här. Nu har vi varit inne i en sån här liten typ toalettcompound och bytt om. Så jag har en baddräkt här under. Jag känner mig bra svag i mitt knä, men det ska nog gå bättre uppåt, som jag sa till Fredrik. Att det är väldigt, det är, du vet, det här trycket på knät.
när jag liksom går ner som är det jobbiga. Jag tror att upp kommer gå bättre. Så fort vi kommer ner här nu, då kommer jag lägga ner min kamera i Fredriks vattensäkra påse. Eller ryggsäck. Men här har ni i alla fall fått se hur fantastiskt det är. Jag kommer inte filma någonting när vi går in i det blöta. Åh, shit, nu sitter vi i bilen igen. Alltså, hiken upp igen för det här lilla, alltså, vad ska man kalla det, lilla backen eller kullen. Lilla backen. Eller? Men alltså, den var ju typ så här. Men alltså, trappstegen var ju typ, jag vet inte, 30 centimeter eller? Är det att överdriva? Ja, 30 centimeter är en normal trappsteg, så det här kanske var 40-45. Ja, 40, ja. Och för varje, då kunde inte jag ta, ni vet, sån här halvsteg, så att jag kunde typ inte använda, ni vet, det onda benet, eller vad ska jag säga. Utan jag var tvungen att använda båda benen hela tiden, och det var inte gött, kan jag berätta. Men det gick bra, det tar ju inte så lång tid upp egentligen. Men shit, alltså knät, jag trodde det skulle gå av halvvägs. Men nu känns det redan mycket bättre. Men ja, det har varit en väldigt, väldigt kulturell dag, vill säga. Mycket ja, kultur. Så nu åker vi hem och dricker sprit så att vi liksom counteractar lite. Yes, bra. Nu är vi på supermarketen och ska gå in och handla lite innan han lär köra oss tillbaka till hotellet. Och det är ju då en... Thank you. En lite större supermarket. Hello. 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 Här verkar det finnas massa grejer. Åh, nu är vi tillbaka på hotellet. Vi har fått ny frukt, vi har fått nya umbrellas, fast vi har våra gamla tillbaka. Nu ska Fredrik få haula för er. Jag ska vända på kameran. Berätta nu, rapid edition. What did we buy? Vi har köpt en liten fotobok. Fotobok som Maggisen ska skriva ut med sin Instax. Ja. Sen köpte vi faktiskt det här Lubakkaffet. Bajskaffet. Det ska vi testa jag hemma. Jag ska bjuda alla mina vänner på bajskaffe. Sen... Yeah, I bought a penis. Jag köpte alltså en penisöppnare. Amazing. I love that for us. Vet du vad, älskling? Vi köpte också en penisöppnare, vill jag säga. Oh, den här är jävla bort. Oh, thank you for me. For me. For me. Oh. Penisöppnare köpte vi också sist vi var utomlands. Nej, jag köpte i Jordanien, eller? Vi har i alla fall en penisöppnare. Vänta, vi har en hemma. Men min nya samling ska alltså bli från alla resor penisöppnare. Mm. Sen var du sugen på lite godis. Så vi hittade inte så mycket. Det fanns inte så mycket godis. Och de alternativen som fanns, som såg något att ta, hamburgers och colaflaskor. Ja. I will eat them. Typ hockey sticks. Mm-hmm. Kom igen nu. Jonathan. Gumman vill gå och bajsa i fred. Ghost pepper. Ghost pepper. Det är typ indonesiska Pringles typ. Ja. Massa cola zero till mig. Mm-hmm. Sen köpte vi två olika sorters Smirnoff Ice. Tänkte yes. Det kan vara gott. Och sen köpte vi lite öl. Bra. Snygg haula, älskling. Jag då, vad ska jag göra, tänker ni? Jo, jag ska lägga mig på den här fantastiska sängen som de har varit och bäddat. Ska bara ta bort det här bädd. Och sen ska jag lyssna på min ljudbok. Jag ska hitta en ny ljudbok och lyssna på. Chips. Och en Coca-Cola. Den är inte kall, men det gör mig ingenting. Och jag ska sätta mig i sängen nu och se om jag kan spela lite Switch och lyssna på min ljudbok. Spicy. Vi valde en pizza. Det där tog jag. Fredrik får jag smaka. Det är friterad banan och glass. Pad thai, extra spicy. Och så tog vi ribs. Ja. Det ser jättegott ut, älskling, eller hur? Det gör det. Ja, ni har ju inte ett jävla dritt av regnet, men vi ska äta middag i alla fall.